Det var ju ändå
jämförelsevis så är det ju bra med folk, men det var ändå inte så mycket folk som... Eller på fan, färre besökare än... Om det svinnar av en... Så vi såg den här competition, då gick vi in direkt i en kö utanför. Många gånger har vi stått i en kö som en lång svans. Jag tror inte att det här heller är en urbanisa. Det här är ingen som är... Thank you.
Köpa på
Det är ju ditt.